Det var en gång en källarlokal i stadens utkant. Där höll det till tre stycken tv-spelsentusiaster. Den första hade en superstor handkontroll. Picka, picka, puska, puska. Den andra hade en mellanstor handkontroll. Tjicka, tjicka, puffa, puffa. Och den tredje, som var nybörjare på tv-spel, hade bara fått en liten träbit och hon hade målat dit knappar. Picka, picka. Ja. De här tv-spelarna, de brukade ha spelkväll varje kväll. Och då var det mellan tv-spelarna som fick förbereda för det. Genom att smörja upp handkontrollerna, koppla in dem och sätta på ljudsystemet. Och när de gjorde det så sjöng tv-spelaren på en sång. Den sången kan ju ni. Den stora gjorde utfallssteg för att kunna hantera sin stora, stora tempel. Mellan... kör med tyngdlyftning med sin handkontroll. Och den lilla med sin lilla låtsasplanka var så förtjust hade upptäckt att de hade tryckt på den röda skulle man hoppa. Och tryckte man på exet så blev man en boll. Medan de var ute och värmde upp så kom det krypandes en nyfiken vandrande pinne. Smygande vandrarpinnen kom in och fick syn på den stora handkontrollen, skulle genast testa den, men möttes av att den var fastlåst. Den med sina spretiga vandrande pinnarmar så dyrkade den upp låset. Haha! Och kom igen då åt handkontrollen. Den slängde sig på den analoga styrspaken med den fjärran tillbaka. Gjorde ett nytt försök. Efter tredje försöket gav den upp och sökte sig fram. Men halkade i smörjoljan. Gav upp när den fick syn på ljudsystemet. När den skruvade upp volymen. Puff! Tryckte på play. Puff! Och utspelade sig den finaste musik. Och somnade där
framför hela julanläggningen. Pinnen hade somnat framför ljudsystemet, så kunde man höra alla tre tv-spelarna kom gåendes in i källarlokalen. Först kom den stora hade just gjort färdigt sin utfallssteg, och så kom mellan och stängde på sig tyngdlyftnings- och styling, och så kom den lilla glatt tryckande på den röda. När Stora kom in och fick se sin handkontroll uppblåst och den inte har det. Det är något som att ha pillat mitt hjärta och tvara i detta. Och mellan såg halkiga, oljiga spår. Nu är det någon som har slirat runt här i mitt smörjmedel. Vad är detta? Och så kom lilla fram till ljudsystemet och såg att någon hade tryckt på play och mäcklat med knapparna. Och där framför ljudsystemet så fick lilla syn på den vandrande pinnen som låg och såg så lilla kan det stora mellan. Här ligger någonting här som ser ut som ett djur och det är som tv-spelare. Och så samlades de tre ovanför den sovande vandrande pinnen. Plötsligt så vaknade den vandrande pinnen och fick syn på de tre tv-spelarna med sin bleka hy och sin kola utvattnade blick med sina fyrkantiga ögon, och tv-vandrande pinnen blev så förskräckt så den slängde sig iväg fortast den kunde. Och den vandrande pinnen försvann ut ur källarlokalen och lämnade de tre tv-spelarna nöjda att fortsätta med sin favorithobby, nämligen att spela tennisspel. Ja! Deras favoritspel Minecraft för allt man värda. Pika pika puff puff, wink wink wink, pika pika puff puff. Och på så sätt så lever de lyckliga alla sina dagar. Snipp, snapp, nu tillbaka här staden! Kristiansson, bästa nyanställning på Premier, eller hur? Ja, vad säger du, Simon? Fantastiskt. Här har vi Kristiansson, där är sångsnickaren Simon, jag heter Mika, och ni är bättre i bra!